Oh, stackars. Alltså, positivt är väl ändå att du har inte dött än. Du har inte dött än. Jag missar dörren dock. Ja, jag med. Oh shit. Nej, två. In. Boxa! Men du... Han slår inte på mig. Jag knockar honom. Snyggt. Du har inte dött än. Du har inte dött än. Han springer. Nice. Du har inte dött än. Kör rakt. Sväng inte. Fortsätt köra rakt bara. What? Du har inte dött än. Han är där. Var är det där? Framför dörren ligger ner. Snyggt. Du har inte dött än. Vi kommer möta folk här, tror jag. Jo, ja. Kommer vara någon i det där huset, det är någon i det där huset, det är någon i det där huset. Va? Du har inte dött än. Var ska vi? Jag ser. Kolla han. Jag sköt honom. Kolla han. Vänster. Det är två stycken. Wow, jävlar. Snyggt. Du har inte dött än. Ska vi ta luckret? Vad fanns det i glut? Vänster, bakom. Inte här. Kör dit. Sväng höger. Jag ligger på marken. Ja, was nice knowing you. Du såg inte det där, Marco. Du har inte dött än. Oh, have fun. Oh, no, John. Vänta, vart? I förhållande till Eko? Typ, ja. Vi röda bilen. Han kör röda bilen nu. Oh boy. Yes, it does. Oh, där. Oj, jävlar. Han verkar vara ute och köra. Ska jag komma ner? Ja, I'm working on it. You can't burn him. Yeah. So. Oh my. Hello. Hey. Så du har hans bil eller vad fan gör du? Alltså nej, jag bara sitter i den. Ja, du har lite dåligt med vapen dock. Ska vi försöka fara iväg och rädda honom eller vad gör vi? Jag vet inte, är jag kidnappad nu? Är det liksom... Du är kidnappad? Yeah. Alltså, frågan är ju vad han kommer göra liksom. Kommer han bara köra mig någonstans och sen... Alltså, han kommer köra till sina polare. Yeah. Just fan, han är en squad. Ja. Klart han är. This is gonna be interesting. Säg ingenting, då kanske inte märker dig. Precis. Jag blir överkörd. Ja, jag hoppar tillbaka sätet nu, det känns lite säkrare. Aj! Ja. Börjar bra, alltså,
Man ska inte hoppa ner. Alltså min Uber driver är lite full tror jag. Han hoppade ut nu. Ah! Det var panik!